ska prata om Abraham Maslow och hans behovstrappa idag. Han finns här efter historiska framväxten, så säger man så här att ja, men han liksom säger det att det har inte med det som Sigmund Freud säger eller med biologi att göra, utan det är våran fria vilja som säger, som gör att våra behov blir tillfredsställda. Och behov är precis det han pratar om. Maslows behovstrappa brukar vi prata om. Så här ser den ut i boken. Jag ska lägga till lite grann, ja, utifrån den senaste informationen som jag har fått. Men man tänker att längst ner i botten så är de fysiologiska behoven. De som vi inte kan klara oss utan. Som har med mat, syre, dryck, sömn och vila att göra. Utan de så dör vi helt enkelt. Sen högre upp kommer det som kallas trygghetsbehov. Att vi har ett behov att känna oss trygga. Det är först då som vi kan gå vidare. Trygga kan innebära inte bara frånvaro av krig och tortyr, utan också att ha någonstans att bo, att ha tak över huvudet, att kunna låsa om sig. De sociala behoven är också de som tillfredsställs sen. Alltså det här med tillhörighet och gemenskap. Det här med vänner, arbetskamrater, att ha sociala relationer tillsammans med andra. Att vara betydelsefull för andra och kunna göra skillnad för andra människor. Sen så behöver vi känna oss uppskattade. Och både uppskattad för det man är och det man gör. Och högst upp här så säger Maslow i den här på 50-talet att vi har ett behov av självförverkligande, och det är det högsta. När vi förverkligar oss själva och våra drömmar, så gör vi det vi vill. Det kan handla om att utveckla ett intresse, att resa, att uppnå en idrottslig prestation eller kanske förverkliga livsdrömmen om att öppna ett café. Och han säger, vill hela tiden komma högre upp i hierarkin, och då så måste vi tillgodose de lägre behoven först. Först när de är tillfredsställda så har vi styrka att gå vidare till nästa. Här står det, en person som befinner sig på flykt från sitt krigsdrabbade hemland sitter knappast och drömmer om att öppna ett bageri. Men det är där som kritiken har kommit, det är honom. Så är det, därför att det är kanske precis det som vi drömmer om, så kan det vara. Det som nu har kommit fram är att Maslows behov har flera steg, så att utifrån de här fem nedre stegen så kommer det då flera. Och på 70-talet så la han till några steg här på toppen. Och då la han till, om vi då tittar på de fysiologiska, trygghet, sociala, uppskattning, självförverkligande, så har han då delat upp de här självförverkligande i fyra stycken till, om man säger så. Och här finns då de kognitiva behoven, och det känner ju ni igen, att kunna få veta, att kunna få kunskap och förstå hur saker och ting hänger ihop. Det är en viktig drivkraft hos oss människor. Vi har också estetiska behov som vi vill ha tillgodosedda. Till exempel, vi vill se det som är vackert, men också det som är rättvist, pratar man om estetiskt behov. Vi behöver se meningsfullhet och vi förstår varför saker och ting hänger ihop. Och det har man kopplat med det här självförverkligande behovet. Men överst är kanske det mest intressanta behovet, som då heter transcendens behov. Alltså, Maslow säger, det är nog så att vi behöver bidra till någonting som ligger bortom oss själva som individer. Alltså att vi behöver finnas i ett sammanhang som är större än den här världen, så att säga. Och den här, och oss som människor, så att säga. Det är någonting större. Och det här är något som vad heter man? Man inte pratar så mycket om när det gäller Maslow. Man tyckte han var lite, liksom, vad ska man säga, lite
självisk som bara pratar om att självförverkligande, men här pratar han om något större syfte. Så det tänker jag att det ska vi ta och fundera över när vi tittar på Maslow. Maslows och människans behov.